Forshem får du bo ett helt år för halva priset. Vad sägs om en femrummare för 2,7 eller en tvårummare för 1,3 mitt i den idylliska Viskadalen? På lördag och söndag har vi lägenhetsvisning. Vi möts vid torget i Viskafors där vi bjuder på fika och delar ut ballonger. Snart bingolotto, men här kommer ett säkrare sätt att stärka kassan. Hyr du en lägenhet av Viskaforshem nu så bor du för halva hyran ett helt år. Visning även imorgon. Goodbye.